Alltså jag är så jävla uttorkad, seriöst. Alltså jag var på alla killar i huset och ingen vill ju fucking knulla. Alltså jag var torr. Alltså jag sprayade lite på vatten i min filta. Och... Nu har vi inte ens fått på alla. Nej. Har du varit på någon ens? Nej. Shit, vad fan är det du säger? Ser du tror inte hemma och kick? Ser du om du ser min gym? Stäng du sprayen! Alltså jag blir så jävla förbannad. Jag, alltså det finns minst 5 vittnen här i huset som kan se och säga och vittna om att jag både har pullat där fram, där bak och 2 andra människor. Nicole, fräschade Linnea förut så tycker jag det var helt rätt av henne, för Linnea var riktigt för jävlig och slampig och äcklig, så hon borde faktiskt tänka lite på vad hon borde. Sen tänkte jag, Benjamin här har faktiskt legat med Linnea och one does not simply fuck with Linnea. Seriously. This.